Vi är tillsammans med Dr. Mikael komprimera två stycken jätteämnen till ett. Dieter och träning. Frågan är hur mycket eller hur lite de här två ämnena egentligen hänger ihop när det gäller jakten på den goda hälsan. Ja, vi ska börja med att höra lite vad folk ute på stan säger om det här med dieter som de har testat. Har du testat någon diet? Ja. Vilken då? LCHF och även low carb high protein har jag provat. Och sen så har jag haft några sådana här shakes som man blandar ut med pulver som ersättning för vissa måltider. Vegetarisk kost, raw food, är något mer? Ja, det är nog det faktiskt tror jag. Har du testat någon diet? Aldrig faktiskt. Hur kommer det sig? Jag tror inte alls på konceptet. Dieter förutsätter ju kortsiktiga lösningar. Jag tror det behövs någon mer genomgripande livsstilsförändring om man vill nå långsiktiga, hållbara resultat. Mm. Så. Aha, vilket svar! Ja, tack för att du kom. Ja, tack då, så. Du kan gå hem, Dr. Mikael. Han hade koll på vad det handlar om. Ja, verkligen. Det får jag säga. Vad säger du om ordet diet? Jag säger så här att det finns ju hur många olika varianter som helst. Vi har kolhydrater, fett och proteiner. Och det här är, då de här dieterna är ju bara, vi mixar dem på olika sätt. Vi kör liksom, det är allt då som vi kommer lite prata om här med paleo, LCHF och GI och 5-2 och sånt där. Det här är olika sätt att hantera samma saker. Och vissa passar några och andra passar inga. Och här har vi de fem vanligaste då. Och det finns ju 30, 40, 50 till fotbollslag att hålla på. Och det vanligaste då, jag tror att jag ställer mig upp och pekar här. Alltså, LCHF bygger på att man ska ha lite kolhydrater. Man bryr sig inte så mycket om fettet. Bröd och pasta bort och mjölkprodukter. Paleo, stenåldersdieten, det är tanken att vi har levt i miljontals år. Och därför som vi käkade för 1 miljon år sedan, så ska vi äta nu. Vad är det då? Då är det icke-processad mat och bröd och mjölk som går bort. Kött, nötter, fisk, ägg går med. Medelhavskost, lite mer vegetabiliska oljor, kött, skaldjur, vitt kött, kyckling, oliv och mycket. 5-2, periodisk fasta. Man äter som vanligt i 5 dagar och så fastar man nästan. Man har 600 kilokalorier för män är det väl, och 400 för kvinnor. 2 dagar. Man kan välja när som helst. Och GI beror på hur snabba kolhydrater. Glykemisk index, rent strösocker, har väldigt hög. Man får ett snabbt insulinsvar och så blir man hungrig kvickt. Och så försöker man göra på motsatt sätt. Så allt det här är ett sätt att förhålla sig till de tre vanliga saker man ska göra. Jag har en fråga. Ja. Är det här bantningskurer eller är det livsstilsätande? Det är lite olika vem man frågar. LCHF ser det ju, den är väldigt uttalad tänkande. Jag försöker och i vissa väga fall orden. Ja, man får väga orden här. Alltså, folk är ju, det jag är bekymrad över måste jag säga, det är alltså dietfanatism. Det vill säga, det finns bara en diet, alla andra har fel. Jag gillar inte det vad det gäller vare sig fotboll, religion eller dieter. Utan man får nog liksom vara lite öppen för andra varianter. Om man håller en diet med avsikt att kanske, om man är överviktig, då är det, ska man ju låta dieten glida över i en livsstil för att få det att fungera. Diet är liksom dömt att misslyckas från början. Den har en start och sen vet man inte när den slutar. Väldigt sällan har man mål, utan jag ska bara gå ner i vikt. Det blir för luddigt, det blir inte precis och det kommer inte att funka. Utan här är det bättre att man förstår och att man lägger upp en strategi över hur man ska förhålla sig över tid. Det är ju det som är viktigt här, va? Det är ju vad man gör ofta som spelar roll. Inte det man gör sällan om man tar en godis på julafton eller dricker ett glas vin fast man är diabetiker eller sådär. Det spelar ingen roll ur folkhälsoperspektivet. Okej. Okay. Där satt den. Tack. Bra start. Jag vet inte om jag redan nu vill koppla in ordet träning efter de här. Jag är lite nyfiken för jag sitter och tittar på vilka av de här som liksom passar med ordet träning av de här fem som du nu har plockat här. Ja, och då kan jag svara på faktiskt. Kort och gärna. Det finns några saker man vet säkert då. Ska du prestera någonting? Ta en elitidrottsman bara för att belysa problemet. Mm. Och du ska prestera någonting, då ska du ha, vi har i våra muskler har vi
ATP som räcker... allmän tjänstepension. Ja, just allmän tjänstepension som är energiformer som räcker några sekunder. Därefter så blir det glykogen som är kolhydrater. Ja. De behöver vi använda oss av i det korta perspektivet. Ska du prestera, springa 100 meter, faktiskt allt längre än 60. meter, ja, så behöver du ha dem. Då är LCHF kanske en dålig variant. Det skulle man vill inte ha låga kolhydratnivåer vid tävlingssituationen. Nej. Det vill man inte. Man kan. Det rör sig om hundradelar skillnaden, men om man ska toppa. Likaså 5-2. Om du är svälter de två dagarna och efter två dagar så ska du jaga i kapp ett byte. Då får du springa lite långsammare. För du kommer inte ha de här energirika fosfaterna som jag pratade om, som det heter då, ATP-na. Och de andra är ju, då har man kroppen kommer ju ha ett lite bättre kolhydratupplag. De flesta av våra tittare är ju inte elitidrottsmän. Precis. De är ju vanliga människor. Och då spelar det ju det här, alltså då spelar det i träningshänseendet ingen roll. Vi klarar av att svälta. Jag säger igen här, 5-2 till exempel. Jag kan göra de här två dagarna här, om jag var det 600, vad fick jag äta? 600 kilokalorier. 600 kilo? Nej, kalorier. 600 kalorier. 600 det är kalorier, samma sak som kalorier. Ja, okej, ja. Det är man ju inte jättesugen på att gå ner och liksom köra stenhårt, skulle jag tänka mig. Nej, men det beror ju på lite nu vem man är. Alltså, vi är ju gjorda för, när man, om man inte har diabetes, någon som de flesta inte har, då har vi ett svar. Vi tål ju svält, vi är gjorda för svält, vi kan mycket, mycket väl prestera. Okay. Det där blir en vana, så att vi kommer ju inte få sjukt låga värden, vi kommer få normalt låga värden. Fast vänta, jag tror man kan misstolka. Om man sitter och lyssnar på dig nu och så säger du, vi tål svält, vi är gjorda för svält. Ja. Då kan det bli lite felkoppling, tänker jag. Ja, så vi ska svälta oss då? Nej, det var just för 5-2-metoden här. Exakt. Att då har man vissa, då är det svält vissa perioder alltså. Precis. Men det bästa är ju att äta bra hela tiden. Ja, just det. Ja. Och vilken av de här är bäst om man vill träna och köra diet samtidigt? Bra fråga, och då kommer jag till svaret eftersom jag vet vilken som är bäst. Världsbäst, utan jämförelse bäst. Inte ta en paus nu. Den du kan hålla. Den du klarar av. Vissa passar den ena. Grupptrycket. Någon går till med en förening och går ner i vikt, för då får man grupptrycket. Någon annan har en annan förening över där. Någon tredje tycker att jag vill bara äta som vanligt, bara jag kan hålla låta bli. Det som passar bäst är den bästa metoden. Absolut tveklöst. Och jag kan veta precis vilka som passar mig, men är bättre än andra som jag tycker sådär. Vilken är det då? Det är liksom lite 5,5, 1,5 eller 6,1 eller jag kan hålla upp en hel dag, låta bli sådär. Det kan jag tycka är bra. Nu använder du ordet gå ner i vikt, men för mig, dieter, måste det vara för att man ska gå ner i vikt? Det måste det inte. Nej, det är de här två sakerna som krockar hela tiden. Problemet är ju att när vi blir äldre så får vi mindre muskelmassa och mer fett och ämnesomsättningen går ner. Det händer alla människor. Så att vi kommer alltså att successivt bli lite tjockare och svagare. Och det bästa sättet att behålla muskelmassa är att träna, vilket vi kom till då. Fraga.doktorn@tv4.se. Nu är vi färdiga med våra frågor. Ja, precis. Nu är det dags för era frågor. Och är det så att ni känner att ni vill veta mer om det här, kanske på väg till jobbet, då kan ni lyssna på Läkarpodden i samma ämne som ligger ute nu.